Ska jag bara stänga dörren här? Hej och välkomna till hälsopanelen. Idag har vi två karar här från föreningen Quibono. Och som är dagens tema. Och jag har hittat väldigt mycket och djup kunskap kring ämnen som man inte hittar så mycket djup kunskap kring oftast. Och så jag vill gärna göra lite reklam för den här föreningen för folk som ifrågasätter saker och tycker att det är okej att ifrågasätta saker. Så nu tänker jag be er att presentera er. Martin Peter, var kommer du ifrån? Bakgrund lite så här, vad har du gjort? Bakgrund, jag är väl utbildad civilingenjör i grunden. Sen har jag börjat ifrågasätta mer och mer, och är man i den akademiska världen så måste man ju tro på de här paradigmen som lärs ut i universiteten, och det har väl jag allt mer kommit ifrån då. Och jag började väl lite vara kritisk mot systemen och faktiskt engagera mig 2010 när jag gick med i Sverigedemokraterna strax efter de hade kommit in i riksdagen. Det var det här med invandringspolitiken som väckte mig då. De flesta har en ingångsport då. Och sen efter några år så kom jag på att Sverigedemokraterna kanske inte var lösningen på problemen, för det var mycket större problem än så. Och så kom jag i kontakt med föreningen Quibono, för de skulle ha ett föredrag om 9-11 med Christopher Bollin. Så såg jag det var lite affischer på stan, så tog jag mig i kragen och gick dit och tyckte att det var väldigt, väldigt intressant. För då fick man upp en... Innan så trodde jag på den officiella versionen av 9-11. Jag hade inte funderat mer än det, att ja, men det var ju så många som var där. Det kan inte vara på ett annat sätt än vad mainstream media säger. Men där öppnades en dörr att allting kanske inte är som media säger då. Och så började jag engagera mig mer och mer i föreningen Quibono och bjöd själv in föreläsare. Och den första var ju de månlandningarna, ifall de hade ägt rum eller inte. Och det var en föreläsare då som var verksam på... Jag tror det var Umeå universitet som föreläste om det. Men han stoppade där vid att målningarna var en bluff. Men sen så resten som NASA gör då var helt legitimt. Men jag nöjde mig inte där. Då. Alltså, har man en jättestor organisation som heter NASA som har ljugit om målningarna, så måste de ju vara sluta lögnen och börja sanningen. Så att då hittade jag en sida som Anders Björkman hade, och han gick några steg längre, att mänskliga rymdfärder var en bluff. Men han stappade vid att satelliter fortfarande fanns. Men satelliter skickas ju också upp av NASA och så vidare. Och då kom jag in på en sida som heter Clues Forum, där man tog upp det här med satelliter och tittade på bildmaterial och så. För det finns ju faktiskt inga fotografier av jorden som man skulle kunna tänka sig om det finns massa satelliter där uppe, utan det man hittar när man gör en enkel Google-sökning, det är ju dataanimationer mest. Så, och sen har det ena lett till det andra. Allt det här, alla de här olika ämnena hänger ihop. Att man kommer ju till slut till slutsatsen att hela vetenskapen är korrumperad i grunden. Alltså själva grundbulten är för ljugen, som man har byggt ett jättestort lögntempel på den här falska grundbulten. Ja, och det är inte bara ett område, utan det är alla områden, så att vi är helt grundlurade, skulle man kunna säga. Så, ja. Och ja, föreningen startade 2010, jag kom in i bilden 2014. Och sen träffade jag Patrik hösten 2016 efter jag kommit till de här insekterna med 9-11 och månlandningarna. För du kan säga att... Det spåret som jag har kommit in på, Patrik också lite senare då, det är ju det här med att 9-11, det vi fått se på tv, är inget annat än en förinspelad film. Och det har inte dött några människor i tornen, de var utrymda sedan innan, och man hade rökmaskiner på plats och dolde den riktiga kontrollerade sprängningen som ingen har sett på tv då. Så, ja, det var väl... Ja. Och sen 2017 så tänkte vi att vi var ju de enda som pratade om det här, att 9-11 var en förinspelad film. För mycket av sanningsrörelsen gick in på att ja, men titta på byggnad 7.
Problemet med det är att man fortfarande hänvisar de som lyssnar på en till att titta på bild- och videomaterialet och utgå från att det är någonting som har skett i verkligheten. Och det tyckte vi att det är en viktig kunskap att det kommer ut. Så vi startade tillsammans Radio Kibono för lite mer än 4 år sedan nu. Det är den 4 juli 2017 så sände vi vårt första avsnitt. Mm. Och ja, sen har vi kommit ut med 81 avsnitt i nuläget. Så att vi kör avsnitt inte allt för ofta just för att vara lite sugna på det och kunna göra en gedigen undersökning innan vi gör ett program så att vi satsar på kvalitet och att vi har tidslösa avsnitt så att man kan lyssna på avsnitten långt i efterhand. Så att idag kan man ju gå in och lyssna på vårt första avsnitt och fortfarande ha behållning av det till exempel. Ja, så att, ja det var lite om det. Ja. Patrik då? Var kommer du ifrån och hur kom du in i det här? Ja, Patrik heter jag och jag kommer från Göteborg och ja, vad ska man säga om vi tar det här med mitt uppvaknande och mitt sanningssökande så börjar väl det egentligen för drygt 10 år sedan. Och det började inom medicinen, för det var nämligen så här att jag mådde inte så bra själv och jag visste inte riktigt vad det var för problem. Jag har ju, alltså, jag har utbildat mig och jag är också akademiker då, så jag har väl en magister i IT och lite såna här grejer då. Men jag har alltid liksom varit intresserad av vetenskap och lära mig saker, liksom tyckt att det har varit bra och nyfiken. Viktigt. Ja, precis, nyfiken, ja. Och det man liksom lär sig också sen när man, som jag liksom gör i mitt yrke och sådär, man stöter på några problem, va, då söker man på internet, va, efter lösningar. Och då hittar man oftast bra grejer. Och det var väl det jag gjorde också med det här kring medicinen, för att jag var ju liksom helt, alltså jag visste ju ingenting om det ämnet. Eller väldigt lite i alla fall, för 10 år sedan, utan det var ju bara det här man får lära sig på den så kallade kunskapskanalen och sådär och de här gamla råden. Och va. Men i alla fall, det som hände då, det var ju det att jag stötte på liksom de här, alltså någonting som liknade de problemen jag hade och ett förslag på att lösa det som gick emot allt man får lära sig då, va? Och det var ju att börja äta mycket fett, grädde och ägg och smör och sånt där, va? Och det, ja, men det är ju mer liksom etablerat idag, men det lät ju helt baklänges på den tiden då, va? Ja, det är ju kolesterolmyten och det här som... Ja, precis, kolesterolmyten och alla de grejerna då, va? Så att i början så tyckte man det var, men jag började läsa om det där och jag tyckte att liksom det lät vettigt och förnuftigt, va? Så att jag beslöt mig för att pröva det. Och det fick ju mig verkligen att vakna till, för att på några dagar så hade liksom mitt mående förändrat sig drastiskt då. Och det var ju genom att göra tvärtom vad man rekommenderar då, va? Så då vaknade jag till kring det där och så började jag studera de här grejerna då. För att här var ju någonting som var galet. Och då kom jag fram till precis det där du var inne på, kolesterolhypotesen. Den är helt fel. Det är tvärtom, kan man säga. Och kolesterol, det är ett reparationsmaterial för kroppen. Och stoppar man i sig... Och det bildar våra könshormoner. Ja, precis. Det är ju det här med fett. Ja, precis. Alltså, man behöver fett för att kunna tillverka kolesterol. Och kolesterol är liksom en av de viktigaste byggstenarna i kroppen. Och om man då tar en medicin som hämmar kroppens förmåga att skapa det här livsviktiga materialet, då ställer man verkligen till det för sig, va? Så det är helt tvärtom grej då, va? Sen så fortsatte det med den här cancergenteorin. Och den är ju helt, den har inga belägg heller, utan där är det ju, och det, jag menar, det hade man ju koll på innan man drog igång det här med cancergenteorin då, för det är ju det här med Warburg och det här, va, att det är en, ja, vad ska man säga, metabol problematik där också i det här med cancer och sådär, va. Så att det fick ju mig att verkligen börja fundera, men sen så kom jag ju aldrig in på det här att
skulle vara något knasigt med media och världshändelser och historiska händelser och sådär va. Men det ändrade sig då 2016, för då träffade jag en kollega på ett jobb som jag hade då. Och jag märkte att vi var överens i mycket va, kring det här med hälsa och kost och så. Men sen började jag prata om att det var något konstigt med 9/11. Mm. Att det inte skulle ha gått till liksom, som, och jag tyckte vadå liksom, ja men gå hem och titta på det liksom. Och han frågade så här, hur många byggnader var det som rasade? Ja, 2, sa jag. Nej, kolla på det, kolla på Building 7 då. Mm. Ja, så gick jag hem och så började titta på det där, och då så att säga försvann ju golvet för mig. För då förstod jag ju att det var något väldigt, väldigt stort fel i världen, eller man ska uttrycka det då va. Och då började jag ju liksom gräva i den där händelsen då. Men kunde liksom inte egentligen få någon rätsida på det. Men sen, precis som Martin berättade här, 2016 då så träffade jag Martin. Och då började han prata om en 9/11-teori som jag aldrig hade hört talas om tidigare då. För jag hade ju grävt i de här grejerna och hittat alla de här olika möjliga teorierna. Och det ska vara hemliga vapen, och det ska vara israeler och såna grejer då. Men den versionen som... Eller den teorin som Martin tog upp då hade jag aldrig hört talas om tidigare då, att allting skulle vara en filminspelning då. Att man skulle ha spelat in hela händelsen i förväg och så sänt den då. Och sen precis som Martin beskrev där och sprängt byggnaderna bakom en rökridå. Det låter ju jättekonstigt när man hör det första gången då. Va? Men jag ville kolla upp även det, så jag började titta på den här September Clues och läsa kring den här teorin. Och jag är ju sån här, jag vill ju ta reda på liksom. Och då visar det sig, när man har tittat på det här efter några veckor, så vaknar man på morgonen och inte har den där känslan att nej, det där jag grävde i natt, det verkar inte, utan ja, pusselbitarna liksom, sakerna och ting börjar falla på plats va, det blir rimligt. Och det som är grejen också med att förstå 9/11 och den här saken, va? Det är det att det ger en nyckeln till att förstå hur de här bedrägerierna vi utsätts för idag fungerar. För att det är väldigt mycket så här att det är en slags magi, som en hypnos som man utsätter oss för genom att man har att man kontrollerar media totalt i hela världen, va? Vi tror ju att det finns liksom att CNN och Fox, att de konkurrerar med varandra, och att de här RT liksom ryska och kinesiska medier, va. Men det gör de inte, utan de är angelägna om att upprätthålla det skenet, så att de bråkar ju om vissa saker och vad det kommer vissa, men de har hela tiden en stor underliggande gemensam agenda, va. De här stora bedrägerierna, där är de helt liksom, förutsättningarna, va. Men det är alltså så här man gör, att man spelar in saker som man spelar in en Hollywoodfilm. Och sen så sänder man det som om det vore verkliga bilder, va. Så att det vi har sett från allt bildmaterial som vi har sett från den 11 september, det är alltså gjort som en Hollywoodfilm, och det inkluderar ju de här amatörfilmerna och sånt då, va. Men sen är det också så att man är väldigt smart, för man skapar ju de här lögnerna i flera lager, va. För att man har en yta som är, ja, den är ganska dum då, va. Det är ju bin Laden och mattknivar och sånt där då, va. Och då vet man att vissa människor de ifrågasätter det. Och då har man ytterligare ett lager med lögner. Och det är ju de här konstruerade konspirationerna, eller desinformationen då. Och det man hela tiden vill skydda, det är just det här att man tillverkar nyheter och världshändelser. Och jag menar, och om vi går till det som händer nu då i våran nutid, det här med corona då, va? Då är det ju så att
alltså det här med att man skapar jättestora lögner, det är ju ingenting som har pågått bara under 1900-talet eller senare delen av 1900-talet. Man har ju gjort väldigt mycket, för man har ju haft det här fantastiska tv-mediet då, liksom att vi tror på bilderna som de sänder, va. Men innan dess har man ju ljugit med böcker och vetenskap då, va. Och en väldigt stor lögn, det är ju det här med smittsamma virus då. Och det är det man använder sig av idag i den här corona, va? För att alltså det finns inte smittsamma sjukdomar. Man har inga belägg för det. Utan det man har skapat nu, alltså det är ju dels genom att rapportera alla dödsfall som sker då. Jag menar, det är ju ungefär 250 människor som dör varje dag i Sverige. Och innan så blir ju inte det någon nyhet då, va. Men nu så tar man ett covid-test på dem. Och sen så säger man att de som dog och fick positivt på det här testet, som egentligen inte kan visa någonting, de dog med covid-19. Mm. Och så basunerar man ut det här, va. Och då skapar man ju man skapar någonting som egentligen inte finns, va. Och det är detta man använder media. Och köpta politiker, eller de är ju med i agendan, fast jag tror att många politiker, de förstår ju inte detta heller, och jag tror inte att liksom läkare och tjänstemän är insatta i detta heller, va, utan 99,9% de köper bara narrativet precis som alla andra. Så ja. Att ja, det blir en utläggning. Ja. Det är intressant det där med media. Vi hade det i förra programmet. Så han Mikael Engström gjorde ju en studie, och han visar ju det att folk upplever livet som 90% positivt och 10% negativt. Och det vänder media på. Så läser du en tidning så är det 90% negativt och 10% positivt. Så de gör liksom en bakvänd världsbild av speglingen av samhället. Då skapar liksom skräck och panik och det är sorgligt. Om ni undrar varför jag var tvungen att gå in där, jag hade inte kollat batteriet här. Jag fick lite skäll här av Mia, att det var distraherande när jag gick in. Förlåt Mia, och förlåt. Ja, du fick sätta telefonen på laddning där. Ja. Ja. Men hur träffades ni då, om man säger? Ja, det var ju på den här, genom den här kollegan som gjorde mig uppmärksam på 9/11. Och sen förstod jag då att det här som Martin pratade om, den här teorin, den stämde. Och sen så ville jag väl liksom engagera mig i det här, för jag förstår ju att så här kan det ju inte vara liksom. Alltså, vi kan liksom inte ha en värld som funkar på det här sättet. Man måste försöka göra någonting. Så jag gick ju med i föreningen Cubono då, och sen så bollade vi lite det här fram och tillbaka om vi skulle göra liksom, om vi skulle göra en podd. Och till slut så blev det så att vi gjorde det. Och det har ju funkat jättebra liksom. Den har ju funnits i 4 år nu. Och precis som Martin säger, att liksom det som är fräckt med det där också, det är ju det att det finns ju ingenting som vi har sagt i den podden som vi känner att där var vi lite fel ute, va. Utan vi har varit väldigt noga med att ha på fötterna kring allt vi säger. Men, och sen är det ju dessutom lite roligt att det vi säger då, det är väldigt kontroversiellt och märkligt även för vakna då. Men det har ju att göra med att många som betraktar sig som vakna faktiskt inte är det. Det här är ett djupt kaninhål alltså. Och det finns många lager. Lögnen har väldigt många lager, va. Så är det. Och det finns väldigt många falska profeter. Det finns väldigt många som säger att de jobbar för sanningen och ljuset och kärleken. Men det gör de inte. Ja.
Och jag menar, och man ska inte köpa det vi säger heller, va? Utan, och det är ju det. Alltså, vi måste börja tänka själva. Det finns ju hur många kaninhål som helst. Så att bara ta en sak. Mm. Ja, nu droppar du. Nej, men precis, va? Alltså, ska vi få reda på någonting, då måste vi faktiskt göra det jobbet det innebär att sätta sig in i någonting och tänka och resonera kring dig själv. För innan vi gör det, och om vi förväxlar att tro och att känna med att tänka, då hamnar vi fel, alltså. Så är det bara. Och det här grupppsykologin, att man hamnar i en ny arena där vakna tänker på ett visst sätt, och så blir det samma psykologi som om man ser de som tror på mainstream-medievärlden, att det blir olika former av sekter där man måste tänka inom en viss ram för att få vara med i gemenskapen. Och det där sociala trycket är väldigt svårt för många att bryta igenom, tror jag. Och sen så skapar man också så här, ja, även om man vet lite bättre så vill man inte säga det här kontroversiella informationen som ändå stämmer, bara för att man är rädd att man ska tappa olika lyssnare och sånt då. Som till exempel nu med covid-19, så är det många som kanske är inne på samma spår där, att inget virus är isolerat och smittsamma sjukdomar inte är bevisade. Men man väljer ändå att framhäva läkare som går ut och fortfarande har ett ben i Big Pharma som auktoriteter för att få människor att inte ta spruta dem. Men man behöver kanske ta ett steg till där. Så, har vi förlorat Linus nu? Ja, precis. Så nu har Radio Cubano tagit över det här. För nu är det bara jag och Martin. Så nu får vi hålla låda här. Nej, men så är det, va? Det ska vi se. Nu kommer Linus tillbaka här. Ja. Vi såg det. Vi skojar just om det, att nu tog Radio Cubano över alltihop här, för nu ramlar du ut. Fick vi en YouTube-kanal igen, för vi får ju inte lov att vara på YouTube. Eller, vi har några få radioavsnitt uppe på en nyskapad kanal, men om man skulle lägga någon energi för att få lyssna där, så skulle den försvinna, så att det inte är värt att lägga det, utan vi har den som en så här reklamgrej. Så vi var väl en av de... Ja, vi försvann ganska tidigt. Jag tror det var sommaren 2019. För 2 år sedan så förlorade vi våran YouTube-kanal före SwebTV och Exakt24 och många andra sådana här alternativa nyhetsmedier. Men det var ingen buller och bång när vi försvann. Det var inte så många som förmedlade vidare den nyheten. Nej, och det är ju också ett sånt här knep. Alltså. Det är den här omvända psykologin. Alltså att man censurerar. Och så skriver man om det, eller så får det uppmärksamhet för att man ska skapa intresse kring det som censureras. Liksom. Jag menar, det är så mycket tjuv- och rackarspel kring den här desinformationen och såna grejer. Mm. Och jag menar, men det är rätt roligt nu, va? För att alltså, det här med virus då, och att det faktiskt är så. Att man har aldrig vetenskapligt bekräftat att det finns några virus. Och när jag säger virus, för det där är ju någonting som man spelar på också, den här semantiken. Men när jag säger att det aldrig har visat att det finns några virus, då menar jag att det aldrig har visat att det finns någonting med det som man förknippar med begreppet virus. Och när jag hör virus, då tänker jag på någonting som smittar och skapar sjukdom. Sen så finns det ju massa foton på saker som man kallar för virus. Och det är ju någonting på de här bilderna, men det är ingenting som man har kunnat visa är en sak som smittar och skapar sjukdom. Och jag menar, det vetenskapliga läget kring det där, det är ju tämligen kristallklart då, för att en fantastisk tysk forskare som heter Stefan Lanka. Det är väl inte ens isolerat från människor, de grejerna? Nej, alltså grejen är det att man har aldrig visat att de så kallade, man har aldrig fullföljt eller uppfyllt vad man kallar för Koch-postulat då, vad det gäller någon åkomma. Och Koch-postulat, det är liksom en metodik för att man ska kunna visa att mikrober, det vill säga bakterier och virus, verkligen kan
smitta och orsaka sjukdom. Man har aldrig visat detta, va? Men det där blir jobbigt med människor, för vi är ju så indoktrinerade med det här tänkandet kring smitta och sjukdom, så att så fort man säger någonting sånt där, och att man aldrig bevisat att människor smittar varandra, så ja, men vad är mässlingen och varför blir folk förkylda och sådär, va? Och det kan ju inte jag svara på. Det kan man inte svara. Men då är det ju det där att om man försöker göra ett experiment liksom, och man försöker fastställa att någonting smittar och inte lyckas med det, va? Då är ju inte ett bevis för att det experimentet är felaktigt att man inte kan förklara någonting, va? Det är ju liksom som att, jag brukar skoja lite om det, va? Det är ju som att om jag säger att ja, jultomten finns inte. Nej, men då säger någon, jaha, men vem har lagt julklapparna under granen då? Ja, det vet jag inte. Nej, men då finns ju jultomten. Det är samma typ av logik man använder där, va? Så det är ju någonting som vi verkligen behöver komma underfund med idag. Och det är ju verkligen någonting också som desinformationen, som jag ser, man arbetar väldigt mycket för att få bort fokus från den här frågan huruvida virus existerar eller inte, va? Och det är typiskt så desinformationen fungerar kring de här stora viktiga lögnerna. Man argumenterar aldrig mot någonting som är sant, va? För det är bara dumt, det skapar uppmärksamhet och får fler människor att förstå att det stämmer. Utan desinformationen, den syftar alltid till att avleda från sanningen. Och se till att två lögner bråkar med varandra istället. Så att vi inte ser den här sanningen då, va? Så att det är mycket tjafs som, vad är det, spikproteiner och kloroquin och zink och ja, allt möjligt. Men allting ska ju då i bakgrunden bekräfta virus och smittsamma sjukdomar, va? Det förutsätter, de här sakerna förutsätter virus och smitta i bakgrunden då. Ja, och en fortsatt tro på auktoriteter och experter som fortfarande har sin titel från systemet och alltså bygger på det de har fått lära sig på universiteten, som bygger på ett felaktigt paradigm. Och de som fortsätter att titulera sig med den här titeln och säger att de är emot någonting, de kan ju av logiska skäl då inte gå emot själva grundbulten i det området som de är experter inom, utan de kan ju bara gå lite mot symptomen, kanske säga att det fanns en pandemi men den är över nu och det finns botemedel som fungerar och så. Det är ju sådana grejer de kan säga. De kan ju inte säga mycket annat, för i så fall så har de förlorat sin karriär. Och det är ju förståeligt i sig då. Man kanske vill göra någonting och fortfarande ha mat på bordet och tak över huvudet. Så här. Men människor behöver förstå att de med titlar kan inte uttala sig. Och till exempel nu med alternativmedia så är det ju en del som får pressstöd. Och det här pressstödet har ju som villkor då att man måste uppfylla vetenskaplig konsensus. Så att om man tittar på de här medierna då, och det är ju ganska stora miljonbelopp man får då för att uppfylla de här vetenskapliga konsensus. Så att då är det ju experter som fortfarande har en titel av systemet och inte går emot den konsensusen. Och det gör ju att man inte kan kritisera det här problemet som vi står inför i grunden, vilket behöver göras. Människor behöver göra en reset och lära om allting de har blivit lärda. Så, och det kanske inte är det lättaste, men vi behöver komma dit om vi ska vända på den här nedåtgående samhällsspiralen som vi befinner oss i just nu. För att allt det här accelererar med en otrolig fart nedåt just nu. Så. Mm. Yes. Står det verkligen formulerat så att för att man ska få pressstöd så ska man uppfylla vetenskaplig konsensus? Alltså? Ja, det var väl på den grunden som News Voice blev nekade av Myndigheten för press- och radiostöd. Ja.
Ja, det är rätt fascinerande att det är så man uttrycker det, för det är just det som är det stora problemet vi har med vetenskapen, att det är konsensusvetenskap då. Att det fungerar inte, va? Eller som man säger på engelska då, peer-reviewed science. Och det är ju någonting som verkligen de som studerar blir så indoktrinerade med idag, att de kan inte överväga någonting som inte är peer-reviewed då. Alltså någonting som, något som inte har publicerats i en vetenskaplig journal då. Man behöver överhuvudtaget inte fästa något avseende vid det, va? Och det där är ju väldigt farligt, för att då blir det ju så att då blir det ju en viss etablerad bild inom vetenskapen som aldrig kan ändra på sig då. För att det blir ju de här olika paradigmen då som slås fast och inte går att ändra på. Så att vetenskapen, kan man ju säga, stannar ju då. Mm. Ja, nu tappar vi Linus här igen. Han är ingen bra uppkoppling. Nej, men det var väl den pucken jag kom till senast, för under min uppväxt och fram till inte för så länge sedan så trodde jag ändå på vetenskap, och det var väl lite för att jag trodde att man ägnar sig åt den vetenskapliga metoden, vilket är en väldigt bra metod. Mm. Det är att man ställer upp en hypotes och sen så försöker man motbevisa den, och om man lyckas motbevisa den så ändrar man tes, och så försöker man rationalisera sig fram till någonting som är mest sannolikt. Men de sviker ju det redan med själva grundförfarandet. Och jag har ju försökt gå på olika så här tillställningar. Speciellt vetenskapsfestivalen har jag haft som lite personligt projekt att gå till och ställa lite kniviga frågor till de här vetenskapsmännen och auktoriteterna. Och de blir helt ställda, de kan inte svara på frågorna helt enkelt, och snäser av en ganska fort och sånt, för att de vill ha någon annan som ställer en mer medgörlig fråga. Det finns ju hur många ämnen egentligen som helst, och djupdyka är kaninhål, om man säger. Mm. Men allt hänger ju ihop, och hur djupt det går kan man ju också se på den här senaste rapporten som MSB, alltså Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, kom ut med nu i april, tror jag det var. Där de går ut mot konspirationsteorier och farligheten för samhällsbygget att människor slutar tro på myndigheter och etablerad vetenskap. Och de vill måla upp en bild av att de som tänker som vi då, alltså tänker lite fritt, vi är liksom sjuka och behöver vård. Eller, ja, det är på den nivån det är. Och, det är väl en frimurare som står högst upp här. Och... Ja, precis. Andreas Wennerfors där. Så han var ju hemlig agent och forskar kring det här farligheten med att människor börjar tro att världen styrs av hemliga sällskap. Och så tillhör han själv ett hemligt sällskap där man får svära en ed till sina bröder. Att jag ska vara den här orden trogen om mina bröder, och är jag inte det så kommer jag att mördas och lemlästas på diverse olika finurliga sätt. Och en sån person då sitter och gör en utredning om de som kritiserar sällskap som han själv är med i. Och det är ju farligt därför att man bygger upp en stigmatisering mot sådana som tänker annorlunda, för att i ett senare skede då kanske kunna sätta sådana som oss på mentalsjukhus och meditera oss. Man bygger upp en väg för det här, så att det kan ju sluta där om vi inte sätter stopp. Och då måste vi ju vara flera som sätter stopp. Mm. Och det går ju inte att göra det här själva. Människor måste bli mer intresserade helt enkelt för sin egen framtid och sina efterkommandes framtid. För som det är nu så fås vi genom systemet att jobba för en liten elits bästa och framtid. Och de ser oss som resurser, som spelbrickor på ett stort hackbräde som de kan offra till höger och vänster som ingenting, som att vi är vattenvärda. Och vill man verkligen jobba för en sån sak hela sitt liv? Nej.
Och så har vi den här clownteatern nu som röstade fram Löfven idag också. Mm. Jo, alla sina men, ja, precis. Men det där politiska skådespeleriet, det är ju bara en teater. Mycket styrs ju via frimureriet, skulle jag säga. Det är ju många höga politiker och personer inom näringslivet som är med i en hemlig orden. Och har man en högt framträdande position i dagens samhälle så är det väldigt stor sannolikhet att man tillhör någon form av hemligt sällskap. För att man håller ju varandra om ryggen där och man lyfter fram varandra på positioner som man kanske inte hade fått med den kompetens som man har då. Och många går ju helt öppet på de här Bilderberg-mötena, liksom Annie Lööf, Kalle Bildt. De springer ju där och det är ju liksom inga protokoll förs, ingenting. Och så tänker man, aha, ska inte vi ha rätt att veta vad de sitter och diskuterar högst upp där på översta kontoret liksom? Man jobbar ju mot en centralisering av makten i världen. Alltså det ska ju kunna sitta en person högst upp på pyramiden och trycka på en knapp och så forcera besluten neråt i pyramiden. Mm. Så att jag säger som John Blade, en av din tidigare gäster och våran tidigare gäst, att vi måste, lösningen är ju att gå motsatt håll, en decentralisering av makt och olika maktinstitutioner så att makten hamnar närmare folket. Och att de som utövar makt över människor ska liksom, de ska gå på gatan tillsammans med de som påverkas av det här. Så att ifall de tar fel beslut så kommer de ju få veta det. Ja. Men nu är ju makten ansiktslös. Och som på olika sociala medier, på YouTube, på Facebook och så vidare, så blir det avstängd av olika skäl. Och det är fact-checker som kollar. Så att det ska uppfylla vetenskaplig konsensus och går det emot så stängs det av för att de är väldigt måna om dina tankar så att du inte ska springa iväg i tankegångar som Breivik då, som också var en psykologisk operation då, men det lyfter man ju fram det här rapporten för MSB också, att det är ju dit då man tror att sådana som börjar tänka fritt kan komma då, att man tar saken i egna händer och går och mördar en massa oskyldiga barn på en ö. Ja, intressant. Ja. Vad har ni, och har ni någonting så här som ni kan berätta att ni har inför framtiden, här något spännande projekt eller föreläsningar eller? Ja, vi får, ja, Patrik. Ja, nej, jag bara tänkte på det att jag, beroende på hur det här Morona eller covidiot eller vad ska vi kalla det, utveckla sig till hösten, så skulle vi ju väldigt gärna vilja kunna börja hålla föredrag igen. För att det är ju liksom den här föreningen Kubonos kärnverksamhet då, men den har ju inte möjliggjort då tack vare den här diktatoriska lagstiftningen då som man har fört in då med anledning av Corona, och man har ju tagit Sverige tillbaka till 30-talet och avskaffat den grundlagsskyddade mötes- och förenings- och yttrandefriheten då med den här lagstiftningen. Och jag menar, det är väl ganska skrattretande det man har sett utspela sig då. Ja, det är ju inte våra systemmedia som har skildrat det särskilt väl då, va? Men hur man får samlas om man gillar fotboll eller om man är sur på socialtjänsten eller vad det är liksom sådär, då är det inga problem att demonstrera och visa sin åsikt. Men de som vill göra en demonstration för sanning och frihet, då är det plötsligt fullt med poliser i gasmasker som rycker och sliter i de här människorna. Alltså, jag tycker de gör ju bort sig. Alltså, det här är ju så fruktansvärt genomskinligt. Och jag tror inte att, alltså jag tror inte det här kommer att hålla så länge. För att världen är ju faktiskt, jag menar, vi kan tycka det att, och det är ju väldigt tråkigt att det är så att man plockar bort saker från YouTube, man stänger av människor från Facebook och sådär, va.
Men även om man gör det så är det inte särskilt framgångsrikt, för att världen är väldigt transparent idag för de som förstår att massmedia idag bara är ett stort propaganda, ett vapen för psykologisk krigsföring kan man väl kalla det, va? Till och med. Men om man ser igenom det och börjar söka information själv via internet och sådär, va, då hittar man väldigt mycket, va? Och det tror jag kommer att medföra att det här systemet vi har idag, det har verkligen börjat krackelera nu, va? Mm. Och vi kommer ganska snart, tror jag, hamna i någon slags upplysning, eller förhoppningsvis ännu bättre renässans då, va, där man verkligen gör upp med lögner som faktiskt har etablerats under hundratals år då. Mm. Så att, och ja, det finns en rolig bild med det här liksom, att det är någon sån här damm, ni vet, och så ser man en stor dal, va, så står det folket nere i byn, och sen så vattnet som är uppdämt, det är sanningen, och sen så den stora dammen då, det är media, står det där, va, och så börjar det krackelera, och liksom när dammen brister så sköljer liksom sanningen ut över folket då, va, och vi är inte där än, men det är snöbollseffekt. Ja, det blir en snöbollseffekt. Ja, man märker ju det att människor är ju faktiskt beredda att ställa sig större och större frågor. Det var man inte bara för några år sedan. Men det här med den här coronaspektaklet har ju förändrat väldigt mycket. Alltså. Människor börjar ju bli mer och mer införstådda med det. Att man får ställa väldigt stora och konstiga frågor nu för tiden. För att det här... Det är djupt och det sträcker sig långt tillbaka i tiden, va? De här lögnerna som vi har i världen. Mm. Man får lägga ihop ett och sedan kanske man lägger ihop en grej till. Och sedan lägger man ihop en grej till. Och till slut så börjar man ju, ja, nej, var det verkligen så bra att jag gick och tog den här sprutan? Och så lägger man ihop några grejer till, så tänker man... Jag känner mig rätt bedragen av våra myndigheter och om just informationen. Så jag tror att även de som springer först kanske tar sprutan kommer vakna. Mm. Ja, kanske, förhoppningsvis. Men jag tror också att det finns en stor grupp människor som tyvärr, tror jag, aldrig kommer att kunna ta in det här liksom. Visst, och det är väldigt tråkigt det här med den här sprutan eller injektionen då, för att om man sätter sig in i det här ämnet då, så är det ju så att den, alltså, det går inte att göra något bra med en injektion liksom. Det finns ingen vetenskap som det krävs, visar det, va? Gifter för att det ska bildas antikroppar liksom. Det krävs massa gifter. Mm. Ja, men precis, och det är ju det att det som man kallar för bra. Mm. Alltså det här begreppet effektivt. Det är en beteckning på hur kroppen eller cellerna reagerar på ett gift, va? För den här effekten som man kallar för immunförsvar, den är ju cellernas reaktion på ett gift. Och det är ju det man vill ha då för att ett vaccin ska vara effektivt. Och det är ju hela tiden det här att man använder ju orden för att ljuga då, helt enkelt. Att man ger orden andra betydelser än vi tror att de har. Och så gör man på det. Och det är ju samma sak med isolation då inom virologin. Det har man identifierat om. Man har aldrig isolerat ett virus i den betydelsen som vi sätter på ordet isolation då. Utan ja, det är någonting annat. Lanka har ju direkt motbevisat att hela grejen. Ja, men precis. Nej, så det finns mycket. Mm. Mm. Men vad tycker ni är viktigast då? Vad tror ni? Om man bara kommer åt ett visst ämne. För jag tycker det är rätt fräckt nu. Så har ju han
tyska advokaten. Han har ju en rättegång nu mot just användandet av PCR-testet. Och där känner jag, det är liksom själva grundbulten. Det skulle ju liksom få hela allt att rasa liksom. Att det blev stämplat som ett forskningsbedrägeri. Och alltså allt är ju upphängt på det här PCR-testet. Precis allt som handlar om corona. Ja, fast då skulle jag nu vilja säga så att ja, det stämmer. Allting som har att göra med corona är väl upphängt på det här PCR-testet. Och så skulle man kunna uttrycka det. Men det här med corona och ett epidemi eller pandemibedrägeri då, eller ett sjukdomsbedrägeri då, det är inget nytt, va? Det har man sysslat med. Mm. Väldigt många gånger. Det har varit svininfluensa och det har varit SARS och Ebola och HIV och så vidare då, va? Så att jag tycker att det bästa, alltså mitt drömscenario, det är ju det att det här med att det inte finns några virus, att det kommer ut i lådan, va? Och det gör ju mig också lite skeptisk inför de här sakerna som pågår nu, va? För att som jag sa lite innan då, att om man förstår 9/11 så förstår man hur de här bedrägerierna går till och hanteras och hur det här med kontrollerat motstånd fungerar, va? För att om vi tittar på den händelsen 9/11 då, så har vi de här architects från 9/11 och pilots från 9/11 och engineers från 9/11, och de har kämpat i de rättsliga kvarnarna, förstår ni, och ska bringa rättvisa kring den här händelsen. Men det de i själva verket gör, det är ju att de fastställer en felaktig bild av hur det gick till, va? För de förutsätter ju hela tiden att det, de här bilderna vi såg, att de var verkliga och så vidare, va? Mm. Och tyvärr så kan jag ju se samma mönster i det här, för att här, alltså i det här, så man ifrågasätter ju inte existensen av virus då, utan man ifrågasätter PCR-testerna, man ifrågasätter lockdowns och sådana här saker, va? Men det här att det faktiskt finns smittsamma sjukdomar och virus, det ligger ju hela tiden i bakgrunden som ett axiom då, va? Mm. Så att, ja, jag vet inte. Men jag tänker lite så här. Lyckas han nu, Reinhold Ulmisch, fälla liksom VO och de här för just användandet av PCR-test, då fattar man ju hur många organisationer som har varit liksom involverade i det här. Och det är det jag menar lite, att korthuset kommer falla när man förstår hur bedrägliga myndigheter är. Och... Ja, om det får tillräcklig spridning, för det har ju faktiskt varit så att Stefan Lanka fick ju rätt i sin andra rättegång gällande mässlingsvirusets existens, så att en tysk domstol erkände att det existerar inget mässlingsvirus. Och det var tre domare. Ja. 3-0. Ja, och den metoden som man konstaterar att mässlingsviruset existerar genom, det är ju den samma metod man använder för att kontrollera att alla andra virus också existerar. Så då faller mässlingsviruset, så faller alla andra virus. Men det är förbannat, så fortsätter vi vaccinera och så vidare. Så att saker och ting har ju inte ändrats sedan han vann den rättegången. Utan det som måste till är ju att folk måste få upp ögonen för det här och sprida det sinsemellan. Man behöver någon så här gräsrotsrevolution. Men där är ju ni perfekta. Ja, vi försöker. Liksom... En pool där. Ja, vi försöker. Det är ju inte många som har uppmärksammat oss. Det är ju inte heller alternativmedia, eftersom man tycker att vi är för kontroversiella då i våra uttalanden än så länge. Men ja, så sakteliga så får vi lite inbjudningar som hos dig här då, som vågar ha med oss. Och det ska du ha en stor eloge för, Linus. Det, ja. Ja, men jag har ju varit på det har betytt jättemycket för mig att få gå på till exempel och kolla på Linda Karlström. Någon som vågar gå emot strömmen och verkligen dra ner brallorna på vaccinindustrin. Och John Blade, Juri Lina, det här historieförfalskningen också. Det var liksom en aha-upplevelse. Nu fick jag en felinbjudan där, för de
så att det skulle handla om Estonia. Det var väl lite om Estonia där, men det var väldigt kul att det inte blev som jag tänkte. För jag blev lite så besviken först när han började prata. Och sådär. När han började gå igenom de här historiska bedrägerierna. Så jag är väldigt glad att det var fel föreläsning. Mm. Det var väldigt spännande. En sån kunnig gubbe. Ja, tack. Jag skulle verkligen vilja se mer av. Mm, han har ju fått en liten uppsving nu. Han har ju fått med i lite större alternativmediekanaler också, Jurelina. Mm. Så att, det är ju kul att hans information kommer ut till en större publik. Han har ju annars fått... Ja, vi har haft lite underground-föreläsningar med honom som inte gått ut med offentligt på vår hemsida. Just för att de har blivit extra hårt ansatta då och blivit stoppade. Men sen har vi även på våra övriga föredrag nu... De senaste åren har vi blivit avbokade med kort varsel under många olika tillfällen. Men vi har ändå lyckats rädda de flesta föredragen då till en annan lokal eftersom man kunde titta en annan. Men nu börjar vi få slut på nya lokaler och hitta. Har de helt enkelt bara förhindrat er att vara i lokalen? Ja, det är väl sådana organisationer som Expo och Vetenskap och Folkbildning som sätter i system och ringa till dem som vi har hyrt lokal hos och gör dem uppmärksamma på vad det är, att vår förening som har gjort sig och så och kopplingar till de här och de här ska hålla föredrag och så gör man dem lite rädda och så får de kalla fötter och bokar av oss med väldigt kort varsel. Det har hänt ett flertal tillfällen. Så senast var det Backa Folkets hus då, men de stängde ju ner hela sin verksamhet sen efteråt, så att det blev väl en liten backlash där, men ja. Jag och min kompis var ju kolla på er föreläsning med Erik Enby, och så när föreläsningen var färdig då, han signerade böcker, och vi skulle gå ut därifrån, och jag och Basilio, så står de uppraddade en linje så här. Vi är skeptiska med tröjor på sig liksom. De har ändå väldigt mycket energi på de här grejerna. Det är nästan lite rörande vad mycket energi de lägger ner för att och störa sånt här liksom. Och precis som Martin sa det här att de, alltså det här med Backa Folkets hus då, alltså vi hade ju en väldigt bra kontakt där med vissa i det där, men att de utsattes ju för sådana påtryckningar till slut då, så att de kunde liksom inte stå emot, va? Det var folk i högre och högre upp då i kommunen och i systemet som ringer och klämmer på dem. Mm. Och till slut så går det ju inte, va? Och det var ju samma sak med vad heter de här folkparkerna då. Där sitter det ju också då folk i styrelsen och ringer de här som... Ja, så att de anstränger sig så jättemycket alltså för att inte vi ska hålla den här typen av föredrag då. Så att vi inte ska träffas. Aja baja, det får vi inte göra. Och det var rätt snyggt det de gjorde där i vaccinkrigarna, tycker jag. Jag var ju själv med där i SVTs vaccinkrigarna. Så går de in som antivaxxers. Det är också en... Ja, Wallraff, var inte det när man gick emot makten? För att skydda oliktänkarna. Nu har man gjort tvärtom liksom. Man går emot oliktänkarna för att skydda makten. Ja, men precis. Och sen så är det ju, jag menar att det här de har sysslat med då, att de har utgett sig för att vara inte SVT-journalister då som ska göra den här dokumentären, utan de har utgett sig för att vara vaccinskeptiker då och smygfilmat och smyginspelat och så får man ju inte agera som en journalist då. Men då använder de sig av en liksom sån här riktlinje då inom journalistiken som har att göra med att
om man ska avslöja en makthavare. Då kan man göra så här, va? Och det är väl tänkt om man så att säga åker till Nordkorea då, liksom, och spelar in sånt som Kim Jong-il säger när kameran är av då, va? Det är ju det är ju den typen av situationer då som de här reglerna, principerna finns till för då, va? Men då ska de använda det mot Linda Karlström, och så ska de kallar de henne för en makthavare. Hon är en makthavare. Ja, Linda Karlström. Wow. Men deras definition är väl en människa som andra lyssnar på. För det är ju det som är viktigt för makten, att kontrollera hur vi tänker. Och om då om en större mängd människor börjar lyssna på någon som inte är kontrollerad av media eller systemet, så blir det ett väldigt stort hot. Och då är det väl en makthavare för systemet då, eller någon som vill ta bort makten från systemet. Så det är väl det. Ja, eller för att de kan bli dömda. Det är ju Wallraff liksom, det är ju gjort för att avslöja makthavare. Så att... Men den var ju, i den serien där så var det ju någon mamma de skulle följa som hette Disa. Jajamän. Och liksom, jag tror Linda gjorde ju en liten undersökning på henne. Hon var ju en så här B-skådis. Så att de har ju tagit fram en skådis då som de ska följa efterhand då, så filma henne. Och sen så visar de det här i slutet då. Och då ska hon med sina B-skådetalang visa hennes reaktion då. Åh, nu kan jag absolut inte lyssna på henne. Allt annat hon har sagt i faller. Och nu ska jag gå och vaccinera min unge här. Nu fick vi en fråga här. Hur bemöter ni detta från GP? Det blir utkastade gång på gång. Nu senast från Backa Folkets hus och beskylls för att sprida rasism, antisemitism och ha kopplingar till nazism. Ja, det är ju enkelt att systemet jobbar ju med stämplar. Alltså man sätter stämplar på sådana personer som inte är behagliga för systemet, och då kan man vara en nazist, rasist, foliehatt, förintelseförnekare, antisemit, ja, och så vidare. Och sen så visar man olika filmer där man smutskastar den här typen av, eller man ska få människor att associera den här titeln med någonting avskyvärt. Så då visar man kanske bilder på förintelseläger i Auschwitz, och så har man kopplingen till det här då. Så är på Tinder nu. Ja. Ja. Så, nej, men det, ni vet han mörka killen där som gick längst fram i frihetståget där. Han var ju högerextremist. Ja, det, hur rimmar det? Ja, det har blivit ganska urvattnat, den där stämplarna nu. Jag hoppas att människor mer och mer kan se igenom stämplarna och faktiskt titta på de argument som man för fram. Alltså, det man får lära sig i källkritiken från skolan, att du ska bara lyssna på av makten godkända medier som Aftonbladet, Expressen, SVT och så vidare. Och sådana andra personer som är en random person på YouTube som lägger upp en hypotes, den ska du absolut inte lyssna på. Det spelar ingen roll vad man har för argument. Det är det som människor får lära sig i källkritiken. Men det är dags att komma ifrån det, tycker jag, att lyssna på argumenten och börja tänka själv. Det måste jag göra. Ja. Maggan tycker att dagens demokrati är den farligaste formen av kommunism. Ja, så skulle man kunna uttrycka det. Ja. Och saken med de här systemen då, liksom, jag menar, det gäller ju både kommunism och den typ av demokrati som vi har idag då, att man framhåller att det är någon form av folkstyre då. Men i själva verket så handlar det ju om att ha en diktatur, eller det är en förtäckt diktatur, va. I kommunismen, i alla fall den typen av kommunism man hade i Sovjetunionen, då var det ju uttalat liksom, eller det var ganska oblygt att det var så. Men då får man ju lite problem, va, för att då hänger inte folk med så bra, va. Eller, så att det här med demokrati, det har ju varit en mycket mer fungerande modell, för då tror ju inte folk att de lever i en diktatur, utan de tror att de har någonting att säga till om, och då är man ju mycket mer med i
ja, maskineriet då, va? Och så har man ju då det här kontrollerade media och medias liksom det sken det ska upprätthålla, det är ju det att det ser till att demokratin fungerar och att det inte försigkommer någon korruption inom makten då, för då avslöjar media detta. Men ja, det är ju liksom bara ett ja, man vill framställa det skenet, va, men så är det ju inte, och så har det aldrig varit med media. Nej. Då i alla fall inte i modern tid. Nej. Men jag tänkte, vi har hållit på en timme här nu, jag tänkte vi kunde avrunda lite, men ni 25 som kollar på det här nu då live, har ni några fler frågor så kan vi ju ta en liten frågestund. För det är ju alltid kul. Ja. Vi har saknat det lite i Radio Kubona, den här interaktionen med lyssnare. För vi spelar ju in en dag i förväg oftast. Och så klipper jag ihop intro, outro och så vidare. Så att det ska bli hålla för tidens tand. Att, om man gör live-inspelning och så kanske det blir lite mer havsjobb. Att det håller inte tidsmässigt att lyssna på det efter 3 år. Så att då, men i och med det har vi tappat lite att det här interaktionen med lyssnare som kanske hade varit trevligt att ha också då. Men sen är inte varken jag håller på att klippa ihop det, jag är ingen expert på teknik, så att jag är nöjd med att nu har jag fått alla inställningar här på datorn att fungera. Det var ju ett tag det tog väldigt lång tid innan vi fick funktionen att fungerat, att man kunde spela upp ett ljudklipp som jag kunde höra, som de som var med i samtalet kunde höra, som jag kunde spela in. Nu fick vi en intressant fråga här, tycker jag. Nu har mina funderingar om hur 9/11 gick till blev snurriga. Jag förstod länge att det var skapat för att folket skulle acceptera angrepp på Irak och öka kontroll över folket. Betyder att inga dog? Ja, det där är ju en sån här knut i den här händelsen då, va? Var det 3000 människor som miste livet i 9/11? Och då kan man säga det att nej, det finns inga konkreta bevis för att det var så. Att det befann sig människor i de här byggnaderna när de sprängdes. För de sprängdes ju naturligtvis, men som Martin var inne på där tidigare, att man sprängde byggnaderna bakom en rökridå och sen så körde man en förinspelad film om hur byggnaderna sprängdes på tv då, va? Och det finns väldigt mycket, men som sagt, och det var ju som jag sa i början också, att det här med att fatta, verkligen få in i skallen hur 9/11 gick till, man lär sig så mycket om hur de här lögnerna konstrueras och fungerar genom att göra det. Och lyssna gärna på Radio Kubono. För att vi tar ju, det är ju en av de kärnfrågorna vi har i den kanalen. Och det är också det att den är ju en radio. Vi har hållit det till radio, va? Vi kör inga poddar. Det är ju, så man kan gärna ha det i hörlurarna när man gör annat, när man kör bil och sådär, va? Ja, precis. Och det tror jag är en bra grej, för att det där är ju liksom våra slutsatser, och jag står för dem än idag, va? Och vi har liksom frågeställningar och vinklingar som vi inte har hört någon annanstans, och jag tror att det är väldigt viktigt att man får den typen av frågor att ställa sig, va? För det är väl som jag säger ibland, att vad man kan veta, det begränsas av vilka frågor man ställer sig. Så ställer man sig inte vissa frågor, ja, då kan man inte få veta någonting om det, va? En fråga till dig, Patrik. Ja, där har vi den här då. Med, om virus inte finns, varför blir vi sjuka? Varför blir människor sjuka samtidigt? Och då får jag säga det, att jag har inget rakt svar på den frågan. Alltså, det finns ju då, alltså om man går tillbaka i tiden kring det här med olika teorier kring sjukdom, så fanns det ju då på 1800-talet, så var det ju två olika synsätt på det här som krigade med varandra. Men så vann ju den här så kallade germ theory då,
Men den andra teorin, och den börjar ju få människor få upp ögonen för nu, det är ju så kallad terrängteori. Och då är det ju så att alltså, då ska man lyssna på John Blade. Ja, precis, då ska man lyssna på John Blade, ja, för han kan förklara det här mycket bättre än jag. Men kort så kan man säga det att i terrängteorin så är inte bakterier eller mikrober, det är inte orsaken, utan det är konsekvensen av sjukdom. För att sjukdomen uppstår på grund av dålig terräng, som man säger då, att man mår inte så bra, man har fått i sig gifter, man har dålig... Det, och kroppen behöver göra en utrensning. Eller om man har ett sår så är det mycket död vävnad, va? Och då hjälper bakterierna, alltså bakterierna hjälper oss med utrensningar och tillfrisknandet. Så att det är ju lite sådär missförstånd av orsak och verkan, för det är ju så att i ett infekterat sår så hittar man ju naturligtvis bakterier, va? Det vet vi. Men de är väl inte orsaken till infektionen, eller det är väl snarare så att man ska kanske inte se på infektion och sjukdom då som någonting som egentligen är så dåligt, utan det är väl rätt bra att kroppen gör någonting som är nödvändigt då. Yeah. På engelska så heter det ju disease. Och det är ju inte så tungt då som det svenska ordet sjukdom. Liksom att, ja. Mm. Och det är ju samma sak, jag tänkte på det här om dagen, att smittkoppor då, som man heller inte har några belägg för att det är en smittsam sjukdom. Men det heter ju smittkoppor på svenska, men på engelska så kallades det för smallpox då. Men i det svenska betydelsen så lägger man ju in den här tolkningen då, att det är någonting smittsamt. Mm. Men det är ju mycket ord så som förvrängs och förändras. Ja. Och liksom... Mm. Ja, nu kommer en sån här fråga här igen. Ja, var det byggnader som sprängdes och anser ni att månlandningar är fake också? Ja, som vi sa, naturligtvis så sprängdes ju byggnader den 11 september 2001, va? Men de sprängdes bakom en rökridå och allting tyder på att de var utrymda sedan länge. Alltså det var som vilken sprängning av något gammalt Las Vegas-kasino som helst, va? Men så att det är ju liksom en sån här dubbelgrej, va, att man körde de här filmerna där byggnaderna ramlade ner på tvn och sen så sprängde man dem i verkligheten, så att när man vaknade upp nästa morgon i New York så kunde man konstatera att det man hade sett på tv igår var sant, va, för att nu är ju inte de där tvillingtornen där längre, så att då vet vi att det vi såg på tv var sant, va. Det är ju lite sådär scenmagi. Psykologi. Ja, och lyssnade under månlandningen också. Det var ju lite som jag var inne på, att det var ju den första föreläsaren som jag bjöd in, Brage Norin, till Fredrik Born, och han gick in på att månlandningarna är ju bortom all rimligt tvivel en bluff. Och ja, det var ju samtidigt, eller många säger, ja men de hade inte den videotekniken för att fejka månlandningarna då, så att det var mycket enklare att göra i verkligheten. Ja, men vilken film var det som kom året innan det här? 2001, A Space Odyssey med Stanley Kubrick med, vad är det, backscreen projection, visar de teknik på där. Otroligt välgjord. Och man gör ju ofta så när man ska lansera en sån här global hoax, det är ju för det är preprogrammering av människor för att kunna acceptera händelsen. Så den här 2001, A Space Odyssey var ju en preprogrammering för månlandningarna, och sen har man ju haft preprogrammering för andra stora hoax där. Och ja, månlandningarna, där kan man också börja med att titta på bevismaterialet som vi har kvar idag. Det är ju bild- och videomaterialet, och studerar man det så kan man se att astronauterna vid tillfället blir genomskinliga. Man kan se rakt igenom dem, vilket tyder på videomanipuleringsteknik. Och sen så kan man se att det finns en ljuskälla som är nära, för att skuggorna, ja, men det där kan vi prata om länge. Ska vi inte gå till de absoluta bevisen, Martin? Ja. Nej, för det har ju en sån här, alltså, för det är ju också, det är ju märkligt då när man så att säga börjar vakna upp och ifrågasätta väldigt mycket saker. För att, alltså, jag har i hela mitt liv, som jag sa, eller
alltså jag har varit väldigt intresserad av det här med liksom vetenskap och fysik och sånt där. Och grejen är den också att jag har hållit på rätt mycket med gaser och tryck och sånt där. Jag har en ganska bra förståelse för det, för jag var väldigt biten av dykning. Så jag har hållit på mycket med sån här teknisk dykning och blandat gaser och ja, har en ganska bra känsla av hur tryck och vakuum och såna här saker fungerar. Och när jag då så att säga ramlade in i det här och det har ju du häcklat mig mycket för, Martin, att jag kunde ju inte acceptera det här med att satelliten inte fanns i början. För, ja, det här med, men sen så när jag väl liksom kunde börja ställa mig den frågan också då, det, återigen då, va, vad du kan veta, det begränsas rätt mycket av vad du kan ställa dig för frågor då, va. Men då kommer man ju in på den här frågan också, kan raketer överhuvudtaget fungera i vakuum? Och när jag säger fungera, då menar jag inte att de inte kan brinna, för det kan de naturligtvis göra, för det är bara att ta med sig det syret som behövs, så brinner vad som helst i vakuum. Va. Men knäckfrågan är ju om de kan skapa framdrift. Det vill säga, kan du åstadkomma att raketen rör sig i rymden med en gasexpansion? Och det är, mina damer och herrar, det är omöjligt. Det är fysiskt omöjligt att det kan hända. Så är det bara. Alltså den fysik vi har idag, de fysiska lagar som är fastställda och bekräftade med hjälp av experiment som man gjorde på 1800-talet liksom, när man klurade ut den här fysiken. De talar om för oss att det inte går. Och där har vi det ju igen, det här liksom, med att det är de stora lögnerna som fungerar. För att den här, alltså man kan ju inte tänka sig att det är en ganska enkel fysisk klurighet att raketen inte funkar. Alltså det blir så dumt, va. Och jag menar, det är ju liksom det moderna en vanlig människa har gått på vatten grejen va. För att det är lika omöjligt att raketer fungerar i vakuum eller i rymden då, som att en vanlig människa kan gå på vatten. Så illa är det. Så den typen av tro har vi idag också. Så är det. Mm. Har ni djupdykt någon gång i Estonia katastrofen? Mm. Nej, vi har hållit oss borta från det ämnet. Känner ni till den? Nej, jag, alltså vi har inte, men, vet ni mycket om det? Nej, jag vet inte så mycket om det liksom, men ska man, alltså man ser ju mycket av de mönstren, man ser de här stora bedrägerierna då. Och sen är det ju den här, så att säga, väggen av tårar, kallar man det ibland då, wall of tears, va? Som gör att man inte ska kunna ifrågasätta händelsen, i alla fall inte på ett visst sätt då. Och i 9/11 så är det ju här då att, ja, 3000 människor mister livet, och sen så har man ju då människor som står och gråter över sina anhöriga och så här, och då blir det ju väldigt jobbigt att ifrågasätta den delen av händelsen då. Och ja, alltså jag vet inte. Och så att vi har liksom inte varit inne på det i Radio Cuban, för vi har inte gjort någon research, och vi har inte tagit del av någon gedigen research som sätter upp den hypotesen att det skulle kunna vara en händelse som är liknande den för 9/11 då. Men jag skulle kunna tänka mig att det är så. Att det är ett 9/11, ett Breivik, ett... ja, Paris-attacker eller något sånt. Men jag vet inte. Så det är... Nej. För jag la ner ganska mycket timmar på just Estonia och följde liksom det här hur politikerna skulle täcka över en båt. Först stiftar de en lag, den enda lagen i världen som ger ett dykförbud på ett fartyg, och sen ska de täcka över den med cement och så hävda att det är på grund av att gravfrid. Gjuta in människor i cement liksom. Det finns så mycket galet. Ja, det gör ju det, och samtidigt så är det ju sådär med de där grejerna då, att precis på samma sätt som
Architects for 9-11 eller de andra varianterna kring 9-11 så befäster de ju händelsen som sådan. Alla de här sakerna man hittar om det. Det befäster ju att, men ja, jag vet inte. Nej. Så, nej, det är väl det man lär sig så småningom. Man bara vet hur lite man faktiskt vet. Jag har ju jämfört det lite med den här DC-3:an som försvann, det spaningsflyget som blev nedskjutet av ett ryskt flygplan. Och 50 år efter så släppte de på sekretessen. Och då fick de reda på vad som verkligen hade hänt. Och de som var vid liv, de var ju gamla då. Mm. Och jag kan tänka mig att det är något liknande med Estonia. Att det liksom, är det något utländskt hot liksom, så får vi reda på det efter 50 år. Liksom. Då släpper de på det. Och då kommer sanningen fram. Mm. Alltså, ja, eller... Ja, Martin. Ja, eller så... För det vi har kommit fram till i Radio Kebono, det är ju att de som är på maktposition i Sovjet, dåvarande Sovjet, och i Sverige och i USA, de är ju frimurare allihopa. Och jag tittade lite på det här, jag läste ett dokument idag, och det här frimurarnas logo är ju en vinkelhake och en passare och ett G i mitten. Och den här passaren, den har 47 grader och vinkelhaken är 90 grader, så kan man kombinera det här på lite olika sätt då. Och då har vi till exempel den här incidenten U137. Och det blir ju 90 plus 47 då, det blir 137. Och den dagen det hände på, det var den 27 oktober 1981. Och lägger ihop då 19 plus 81 blir det 100. Och den tionde månaden är ju oktober, så det är 10 plus 27, det är 137. Så att man kan ju koda in datum sådana här saker händer på ett väldigt sofistikerat sätt. Och det finns mycket sådana här kodning, till exempel med 9-11. Då har du ytterligare det här 47, att den här byggnad 7, den var ju 47 våningar hög, och så har du... Heter den byggnad 7 som är G, som är den sjunde bokstaven som frimurarnas logo. Och det var The Solomon Brothers byggnad. Och i frimureriet så är det här Salomons tempel, är ju väldigt känt. Och framför Salomons tempel så fanns det två pelare. Och vilka var de två pelarna? Jo, det var ju de två tonen då. Så att man lägger in mycket kodning i det här. Och sen så kan man ju tänka sig att ja, men man kan ju se siffror i allting så här. Till slut och få, men någonstans så måste ju slumpen sluta, och det är någonting som man vill berätta då. Och vad är inte enklare att berätta någonting som är en påhittad saga där man långt i förväg kan bestämma datum man ska sända ut det här på och räkna ut vilka nummer som ska finnas var och så vidare. Det är väldigt svårt att göra om man ska göra ett event på riktigt då, med där människor dör på riktigt och så vidare. Så. Mm. Nej, men det är min reflektion kring det där också. Alltså de här, alltså, man kan säga så här, att media, de gör sina egna nyheter, och så har det varit väldigt länge, va? Eller det här liksom systemet, de gör sina egna händelser, och det är väl jättebra, va? För att då har man ju fullständig kontroll och rättigheter över en händelse, och det kan utveckla sig på alla möjliga sätt, och man kan skriva massa spännande böcker om olika konspirationer, och det kan bli jätteintressant, va? Och det här säljer väldigt bra, för att det är ju verkligt, va? Så att det är ju spännande. Det är ju inte bara någon ihop fantiserad spionroman, va? Utan det här är ju saker som verkligen hänt då. Så finns det massa spännande förvecklingar och konspirationer kring det då, va? Så att det här med att många av våra historiska händelser egentligen har varit rena media-hoax, det tycker jag man ser väldigt tydligt om man kan ställa sig den frågan. Som till exempel, jag menar, om vi tar det här med atombomber och Hiroshima och Nagasaki då. Där, och det ska man ju säga då, att jag tror ju att de här städerna och även Tokyo, det kanske var den värsta händelsen då, va? För att man bombade med brandbomber, va? Men sen så använde man det där för att skapa den här
myten om domedagsvapnet, atombomben. Och jag menar, och sen har man även sån här mindre händelser då, som om vi tar Kennedy-mordet, det så kallade mordet, så pekar ju allting på att Kennedy var ju en, han var ju med i detta, va? Han var också en invigd i de här sammanhangen, och det här mordet i Dallas, va? Jag menar, det är ju, då kan man ju tänka sig att han åker ju i en karavan, en kortege, va? Och sen så åker han bakom avspärrningar och så åker han hem till Martha's Vineyard och tar ett plan till Europa eller vad det är, va? Och samtidigt så kör man då den här filmen på tv där Kennedy blir mördad. Och sen då, för att befästa själva händelsen, så har man diverse olika konspirationsteorier kring det här. Att nej, han blir inte alls skjuten bakifrån, han blir skjuten framifrån. Och vet, det är ju alltid det här att ondskan har allt, de vill alltid ha två lögner som slåss med varandra. För då kan vi ju liksom, då måste vi alltid välja liksom, var det Lee Harvey Oswald eller var det den här konspirationen? Då ser vi liksom inte, då kan vi inte ställa oss någon annan fråga. Då man döljer sanningen väldigt effektivt med två lögner som slåss om uppmärksamheten. Va? Sydpolen. Känner vi till konspiration? Den här... Ja, alltså det här med resurser och så. Alltså jag skulle säga att det är väl också en grej som man har funderat mycket på, att det här med energiproblem och energikris och sådär, det skulle jag säga är ju ett fullständigt konstruerat problem. Dels så finns det väldigt mycket olja i marken. Men det vill man ju inte... Först var det ju så här, man pratade om peak oil och oljan skulle ta slut, va? Men det där håller ju inte riktigt längre då, va? Så att nu så har man ju istället det här att vi kan inte använda olja eller fossila bränslen, för då går jorden under, säger Greta. Och det gör ju det att vi accepterar en hög kostnad och en hög skatt på energi då. För att vi måste ju ta hand om vårt energianvändande då, va? Men sen det tråkiga är ju också det hur man tror jag förstör produktionen av elenergi på mycket enklare sätt, va? För då är det ju så här att har man en sån här produkt som man har ett monopol på då, va? Som olja och kol, då vill man ju inte att det ska finnas konkurrens, va? Så att då är det ju bättre att man skapar sin egen konkurrens, men då ska man ju se till att den konkurrensen är väldigt dålig också, så att den inte hotar den här fina produkten som man har monopol på, som man kan ta ut ett bra pris för. Så att då har man ju alltså uppmuntrat en väldigt dum och dålig energiproduktion. Det vill säga sol och vind då, va? För att det är ju så här med sol och vind att solen skiner inte jämnt och det blåser inte jämnt, va? Så att det är ju egentligen ett väldigt dåligt sätt att producera elenergi på. Och det är ju en tragedi för landsbygden också. Med de här fula vindsnurrorna som väsnas och så, som tar död på rovfåglar. Och sen kan man ju se att de lösningarna som inte får komma fram då, för att de skulle ju fungera och de skulle kunna vara ett vettigt alternativ till och örnar och insekter. Ja, visst. Nej, men det är fult, va? Men alltså de här alternativen, det är ju, man skulle kunna ha småskaliga vattenkraftverk, och jag tror det går alldeles utmärkt att bygga dem på ett sätt så att inte fiskarna inte kan vandra och sådär, va? Alltså vi har ju väldiga möjligheter att bygga vattenkraft, och det är ju en mycket bättre energikälla då, för att där producerar man el 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan, va? Och sen så en annan sak som man ju inte snackar om heller då, för att jag tror att det är en väldigt bra fungerande lösning, det är ju geotermisk energiproduktion, va? Att man kan ju producera el genom att helt enkelt skicka ner en vätska djupt ner i marken, låta den värmas upp, ta den värmen och driva en turbin och en generator med gasutvecklingen, va?
Ja, men det är ju bergvärme. Fast djupare då, va? Alltså, som sagt, det här med vind och sol. Anledningen till att vi har det är för att det är dumma lösningar. Det är min övertygelse. En monopolist, va? En smart, har man ett monopol så är det väldigt viktigt att dölja det. Det ska inte framgå att man har ett monopol. Och då är ju bästa sättet är ju att skapa sin egen konkurrens då. Och sen som den här frågan var inne på också då, ja visst, det är klart att det finns jättestora naturtillgångar i form av olja och kol och så vidare på Antarktis och sådär. Men jag tror inte vi skulle behöva använda det idag liksom. Jag tror att det vi har räcker gott och väl, men det vill man liksom inte påskina. Utan vi ska ju ha en energikris, va? Det ska ju vara ett av våra stora problem. Man vill ha, det är ju så här, jag gillar den principen, Shirkys princip, va? En institution kommer att bevara det problem som berättigades existens. Så att man skapar och bevarar problem som vi ska engagera oss i. Fast egentligen så är det inga problem, man har bara skapat dem. Men det är ju som det här covid nu, va? Oj, vilket jätteproblem, och därför så måste vi stänga in oss och spruta kemikalier i kroppen och allt möjligt. Men egentligen så, ja, så är det. Mm. Tyst minut för... Mm. Men det hade varit lite kul att ha gjort... ett avsnitt längre fram. De får höra hur man kan lösa lite av de här grejerna i världen. Mm. Så kan vi ju fundera lite på hur man kan lägga upp. Lösningen. Det jag tycker så intressant i alla fall att höra av hur man kan gå runt problem. Lösningar finns där ute, det är ju bara tillräckligt många måste inse att vi är grundläggande. Ja. Ja, precis. Ja, men det gör vi jättegärna, Linus. Det hade varit roligt. Och ska vi prata lösningar? För det är ju inte någonting som vi pratar så mycket om. Alltså, och min tanke kring det där, det är väl ofta det här, eller man säger sådär att förstår man ett problem så löser det sig ofta själv. Alltså när man verkligen förstår problemet, och jag tror att det är väl det som är resan vi har framför oss här. Det är en faktisk problemförståelse, va? För att det är ju det som man hela tiden ägnar sig åt med den här desinformationen och allt det här kontrollerade motståndet och falska profeter och så vidare, va? Det är ju just det att vi ska inte förstå problemet, för gör vi det då löser det väl kanske det i det närmaste själv. Och lösningen, det är också det här att vi kanske tänker externt väldigt mycket. Hur ska vi organisera oss? Hur ska vi bygga vårt samhälle och sådär, va? Men det handlar mycket med... Alltså det här är ett problem som människor också behöver lösa mycket inom sig själva. I hur vi tänker och hur vi ser på världen. Och just det här med tänkandet, att inte förväxla tro med tänkande. Tro och känslor är inte att söka information och att resonera och konceptualisera den här informationen. Det är två olika saker, och det måste vi börja bli bättre på att förstå. Mm. Ja, men jag tycker vi kan höras lite längre fram. Så tackar vi för idag. Så kan jag se till att försöka få fast uppkoppling med, för det blir lite så här störningar och sånt emellanåt. Men hoppas du får behålla din YouTube-kanal nu efter att vi har varit med här också. Ja, men jag går ju under radarn, jag är så liten, nu är det 400 prenumeranter liksom. Ja, vi var inte många fler när vår kanal rök. Alltså? Nej, vi hade 300-400 per avsnitt lyssnare. Men jag har ju mycket också med kost och allt som jag tycker är intressant inom hälsa och allt som kan hjälpa människor liksom. Mm. Så det är ju väldigt många sådana här
personer som ingen känner till och vackra läkekonster. De sitter och berättar om läkekonster. Har jag gjort några avsnitt då, så att det är inte bara sån här konspiratoriskt eller vad ska vi kalla det. Nej, men det är intressant, för jag är ju jätteintresserad av medicin också, Linus. Det var ju så det började för mig, så att För mig var det vacciner faktiskt. Det var, fanns det att dyka i. Och det är intressant när man bara får höra av doktorn då att det är säkert och effektivt. Det finns två saker med vaccin. Och skulle det vara någon bieffekt då är det lite svullnad eller feber. Så det är också två saker då. Men gick de inte ut i reklamen nu, Patrik, att en biverkning kunde vara död också, men att det var någonting man kunde ta? Ja, just det. Jo, det var någon sån här artikel i en brittisk tidning jag hittade. Det stod någonting sånt där att ja, nu är det så här att människor dör av vaccinet. Men det ska vi inte vara oroliga för det betyder att det är bra och att det fungerar liksom. Att man får räkna med ett visst svinn då. Det är så sinnessjukt alltså. Ja, det är så verksamt så att folk dör. Ja. Ja, nej, men jag tycker vi tackar för ikväll då. Så försöker vi göra ett mer lösningsorienterat avsnitt längre fram. Det behöver inte bara vara lösningar, men tänka lite sådär. Ja, och då får ni lyssna igenom våra, hur många avsnitt var det vi hade på Radio Cubano nu? 81, ja. Ja, då får ni lyssna igenom dem då innan ni tittar på det, för att det var ju som jag sa, att förstår man inte problemet så är det svårt med lösningarna. Sanningen kommer fram, ja, den gör verkligen det, och det är väldigt skönt att det verkligen börjar hända. Det är det. Men vi avslutar med det då. Så det gör vi. Tack för att ni har lyssnat och tittat. Får ni stanna kvar här om ni vill.